hemma från Summerburst nu. Jag har druckit sen klockan 6 idag. Och nu är klockan... 4 kanske. Så jävla roligt att vara ute. Fy fan vad kul det är. Sjuka är att jag hånglade med 2 killar. Den ena killen är en av mina bättre vänner. Jag trodde att han gillar killar. Hur sjukt är inte det? Sen var det en annan kille som bara såhär wow. Han var i vårt sällskap. Han tyckte såhär wow och jag var snygg så här. Ja, och då tänkte jag, men han var ju ganska snygg. Sen ville han pussa, så jag tänkte, men jag hockar väl på då. Spelar roll. Två cyklar. Så är det. Jag har snart köpt upp kvargen.